Välkomna tillbaka efter kaffepausen. Nu ska vi gå över för att få höra lite reflektioner kring vad som bör övervägas inför nästa inriktningsbeslut. Och den som kommer reflektera, det är Johan Victorin. Johan återkommer ju i hela den här programserien eller seminarieserien, var med förra gången och kommer även nästa gång då vi ska tala om marinens förmåga. Johan Victorin är ledamot och redaktör i Kungliga Krigsvetenskapsakademin. Varmt välkommen Johan, varsågod. Tack så mycket Lena. Tack så mycket att jag fick komma hit. Det är jätteroligt att vara här. Vi befinner oss ju faktiskt i mellan två stycken ledningscykler egentligen, om ni tänker efter. Jag borde haft en bild på det här, men vi är ju alltså i uppföljningen av det vi fattade beslut om nyss. Och då kollar man ju hur det går och sånt där. Och sen håller vi på att planera det som komma skall. Så det är en väldigt intressant tidpunkt där. Och därför är jag glad då att få komma hit och prata om markstridskrafterna då. Och då gör jag som jag gjorde förra gången. Jag börjar egentligen med ett utdrag ur PERPen, perspektivstudierna. För att så att säga sätta bilden av den här miljön som arméinspektören tog upp. Och vi har alltså inte samordnat det här överhuvudtaget. Men det är viktigt att veta att det här är då en komplex miljö. Och där man då kontrollerar terrängen. Och nu sa ju arméinspektören mycket riktigt att det är ju där människorna bor, lever och verkar, har politiska system. Och det finns inte riktigt med här i PERPen. Det står ju inte så här. Det är också bra här att det står internationella operationer. Det är viktigt att komma ihåg här på kort sikt så är det här en möjlighet. Vi har ett säkerhetsöverskott för tillfället fortfarande i den här delen av världen. Så det är som en liten inledning. Det är ett väldigt stort land vi har. 450 000 kvadratkilometer. 9,5 miljoner invånare och ganska låg densitet på befolkningen. Och en numera ganska relativt liten andel av våra totala produktion avsatta till försvaret. Och om man då gör lite perspektiv, och det är ju det här som arméinspektören refererar till, en artikel jag skrev för några veckor sedan i Svenska Dagbladet. Så motsvarar då de här 13 000 ungefär antalet frisörer i Sverige enligt SCBs yrkesregister. Antalet anställda frisörer. Lägger man på då egenföretagare så blir det ju dubbelt så många. Och då får man alltså lägga på hemvärnet. Eller 1560 när Gustav Vasa dog. Så var alltså armén större än vad den är idag. Enligt de här besluten. Och då hade ju Sverige en befolkning på ungefär 700 000 invånare. Får vi inte glömma bort. Det innebär ju att det blir en ganska låg densitet på armésoldater i det här stora landet. Du får gå 6 kilometer i valfri riktning för att träffa på en av arméinspektörens soldater. Då kan vi lägga på hemvärnet och då får du en till. Också att hålla som ett perspektiv. Nu ska vi ju inte ha något invasionsförsvar, det är kanske inte aktuellt. Stora makter har lärt sig att det är ganska besvärligt det här med att invadera länder och sådana här saker. Utan man har ett insatsförsvar, det är den inriktningen vi har då. Och då tänkte jag gå över till att titta lite grann då på vad ställer då framtiden för krav på den här militära förmågan och göra lite bedömningar kring det här och sen försöka sammanfatta det och sätta det sen då i ett operativt och strategiskt sammanhang. Och då är det de här basförmågorna som man pratar om då, ett sätt att skära den här analysen. Jag kommer alltså inte göra det ur personalförsörjningsperspektivet och materielförsörjningsperspektivet utan jag väljer de här operativa och taktiska förmågorna istället. Om vi då tittar på verkansförmågan så kännetecknas utvecklingen av, precis som Lars nämnde i sitt bidrag här, med långräckvidd precisionsbekämpning bland annat. Här då kännetecknat bland annat av ett attackrobotsystem till flyget. Vi har artillerisystemet 08 Archer som arméinspektören hade uppe. Det skjuter väl nästan 5 mil snart här va. Sen har vi stridsfordonsutvecklingen. Här representerat av ett svenskt stridsfordon 9040. Och där ligger vi ju väldigt bra till, får vi ju säga. Och sen har vi då attackhelikopterförmåga. Det är också ett system här, som då överste Emanuelsson visade i sin bekämpningsstudie för 10 år sedan ungefär. Att det var det mest effektiva kopplat per krona. Och här en parentes där ni ser ett Gripen i bakgrunden här. Man kunnat kanske byta lite grann med den här sydafrikanska Roy-falken, vad vet jag. Men det är så utvecklingen går. Kvalificerade resurser skjuter längre och längre. Högre inslag indirekt.
eld. Nu finns det en diskussion exempelvis i Ryssland, mycket intressant sådan, som deras akademi då gör, och deras president i den akademin, som säger att, och han väldigt, väldigt bra fångat tycker jag, att de här kvalificerade missionen, den är ju dyr. Den kan man inte hålla för mycket lager som helst. Och den kommer ta slut. Och därför är det viktigt att vi har en reserv. Och det är ju ett väldigt logiskt tänkande egentligen. Och om ni då tänker efter, så krävdes det 10 000 flyguppdrag och 6 månader för att en diktator då med väldigt taskigt stöd skulle överleva eller höll ut så länge. Va? Så att det här är, det kan behövas att man håller ut, och då är det viktigt att man har verkan på olika sätt. Sen har vi underrättelsesidan. Ja, den kännetecknas ju av att den så att säga allt mer sprider sig, den här teknologin då, att titta från rymden exempelvis till höger blir mer och mer tillgänglig. Det har ni hört mig prata om förut. Vi har UAV-utvecklingen där Sverige ligger lite bakom sin normala position så att säga. Vi har också det här med att man ska ha ögon och öron längst ner till höger. Inte minst viktigt inom internationella operationer. Och samma sak då längst ner till vänster, det som kallas för UMINT. Här då passiv UMINT, det vill säga genom samtal så kan man så småningom systematiskt få en bild av. Och det här är ju svenska soldater ganska duktiga på där ute. Men kanske inte riktigt att det hålls ihop med en systematik som så att säga, är värd att stödja det här. Va? Det här tycker jag är en av de sämre bitarna i markstridskrafterna. Jag kommer återkomma till det så småningom. Sen har vi skyddsnivån. Ja, då är det ju luftvärnssystemen. Där finns det ju luftvärn så att säga för punktskydd. Och ett ålderstiget områdets luftvärn på svensk sida. Det här kännetecknas ju verkligen av allt längre skottvidder. Har ni hört talas om de här ryska systemen som finns, amerikanska systemen. Skjuter ja, allt ifrån 75 till 300-400 km beroende på. Sen har vi det här med mineringar. Det är ju en intressant folkrättslig fråga. Men det är också ett skydd va, som man kan ha då för sin egen strid. Vi har maskering, där ligger vi ju ganska väl framme på det området. Och sen har vi då skydd i form av fysiskt skydd, och där ligger vi också ganska väl framme. En av de bästa parametrarna kommer jag återkomma till så småningom. Ledning, ja, det tänkte jag skära egentligen två delar va. Den ena ser inte så bra ut va. Det här är ju då när man har de här långräckviddiga precisionsvapnen och de här sensorerna behöver, måste man knyta ihop det här på något sätt, så måste man kunna leda de här sakerna. Och här rent tekniskt på markstridskrafterna så är det så där, skulle jag vilja hävda. Det är ett sväckesystem som inte riktigt är fullt igång, och det är ett SLB-system som vi håller på att jobba med väldigt, väldigt länge och som inte ser ut just nu att tillföras på bredden. Men då har vi ju gubevars då, framförallt på låga nivåer, ett väldigt, väldigt bra ledarskap. Och ni ser ju här vilka umbärande våra soldater har stått ut med där ute. Och ändå har den här verksamheten fungerat. Och det är ju så, jag kommer ihåg general när du var chef ATK 2005 också. Du fick ju samma omdömen om våra soldater då som du får när du är ute nu. Det, utan det är ju liksom konsekvent samma sak. På den där nivån där fungerar svenska kompanier, det leker man inte med. Sen har vi då rörlighet. Ja, det finns ju allt ifrån fallskärmsluftlandsättningar. Här har vi en tysk luftlandsättning på Gotland här för någon månad sedan. Vi har helikopterrörligheten. Där vi då har nu samlat på oss en hel del helikoptrar. Och det kan man ju behöva då om man har ett långsmalt land. Sen har vi förmågan då att röja minor. Exempelvis då minröjningsormar. För att skapa rörlighet för de egna förbanden. Och sen har vi det här då som var inne, var Lars som hade uppe det tror jag, med broar. Alltså alla vattendrag då som går i öst-västlig riktning. Och som man måste över om man ska förflytta sig vertikalt i landet. Här då Balkbro 2 tror jag. Den är också sådär. Däremot så är den, och det här är ju lite mer operativa rörlighet. Och den är väldigt intressant. Däremot så ser den bra ut på det taktiska planet. I och med den höga skyddsnivån och den höga eldkraft som finns i bataljonsförbanden eller brigadsystemet. Men en svala gör ju ingen sommar. Sen har vi då uthålligheten. Och då brukar man ju dela upp den då exempelvis i teknisk tjänst längst upp till vänster. Alltså man ska då reparera saker och ting. Man ska sen då ha förnödenhetstjänst till höger. Man ska ersätta de här robotarna med saker och ting. Som man kanske inte då när det gäller kvalificerad ammunition som sagt var inledningsvis inte vill ha i för stora lager. För de så att säga degraderas ju över tiden. Och sen har vi då sjukvårdstjänsten. Och här står ju överste Ahlgren här för 3 veckor sedan och redovisar att det här är någonting
som bekymrar svenska planerare. Hur ser det ut på sjukvårdssidan? Sammantaget inte särskilt väl. Och så har vi då, för att man då ska kunna vidmakthålla ett stridsvärde, för det är det som uthålligheten handlar om, så måste man ju också ha en kvantitet. Och då ser ni här en bild på brigadkvantiteten så att säga. Oaktat all kvalitet nu, men det måste ju ändå finnas någon form av balans där, från 27 där 92 till 2 då i de här planerna som vi pratar om. Så min spaning, min skattning inför framtiden, det är att det ser ganska bra ut på skyddsnivån. Mycket fysiskt skydd. Vår terräng som den ser ut är oftast betäckt också, förstärker detta, va. Verkan bra på den korta sidan. Artilleriet hade ju, Finland hade ju arméinspektören uppe här. Där kan man ju också göra en annan jämförelse då, mellan 24 pjäser och 700. Som det är på den finska sidan ungefär enligt öppna uppgifter. Låt vara då att artillerisystem 08 är ett väldigt kompetent system. Va? Men som sagt. Ledning, sämre på tekniska sidan, på markstridskrafterna, bra ledarskap, god förmåga, alltså, och fel, just det, god förmåga. Underrättelser, där är det nog egentligen, om jag ska vara frank, det som finns runt omkring markstridskrafterna som räddar markstridskrafterna på underrättelsesidan för att inte få underkänt egentligen. Det här är godtagbart. Nu vet jag att arméinspektören jobbar på att skapa brigadspaningskompanier om det går. Va? Och det är en bra utveckling. Rörligheten, god taktisk rörlighet men betydligt sämre operativ rörlighet. Men allvarligast av allt, det är uthålligheten. Det som ska då, så att säga, klistra ihop det här systemet så att man orkar genomföra en uthållig strid. Underkänt. Och då är frågan, betyder det här någonting? Ja, en sak man kan då spana till i framtiden är ju så här att i Perpen så står det då har man tagit fram, man har gjort en väldigt bra analys tycker jag i det här och förklarar hur läget är och hur det ser ut framöver. Och så sätter man upp lite koncept där man provar och då har man tre olika koncept. Man har ett som heter proaktivt, som har ett som heter aktivt och som har en som heter reaktivt. Och det här har jag varit lite kritisk mot, för jag tycker att man redan där säger att man har bestämt sig att vi ska ha ett aktivt koncept. Proaktivt är lite farligt och reaktivt, det är ju ingen som vill vara, utan vi ska vara aktiva. Och i det här aktiva konceptet så står det då att markstridskraften enligt den här idén minskar i volym och utvecklas mot att innehålla en fördefinierad brigad, alltså sammansatt och så vidare. En brigad. Det är det vi spanar mot här nu om det inte blir mer pengar. Och det var ju framtiden vi skulle diskutera. Och nu är det ju nästan så att det är någon som har skojat med mig. För då blir det ju här ungefär, om man tar 13 000 och delar det på 2, då blir det ju ungefär 6 500. Och då går vi in i SCBs yrkesregister igen. Och då hittar vi att det finns administratörer i intresseorganisationer som är ungefär lika många. Apropå det här då med allmänintresse och särintressen. Då tänkte jag växla över då, föra in det här då i ett operativt sammanhang. Och då har några av er sett den här bilden tidigare. Jag försöker då förklara väldigt enkelt, väldigt förenklat, de tre stora parametrarna när det gäller operationer. Styrka, tid och rum. I en slags omslag. Och då vet ni, då håller man för det ena. Och så räknar man då 100 delat med 10. Och då blir det 10. Och så vidare. Och då hade vi då två brigader enligt den här planen 2009. Som då hade en uthållighet på 7 dagar. Fick vi reda här i nyåret på yta Y. Ett område alltså. Och blir det en brigad, ja, då säger det sig själv att då blir det ju Y delat med 2 eller 7 delat med 2. Nu kör jag ett linjärt resonemang, så är det ju inte alls i verkligheten. Va? Men alltså bara så att ni förstår. Så vi måste ju liksom förhålla oss logiskt till de här sakerna. Va? Och då är frågan, är det här viktigt? Jo, det är det. Därför att om man skulle nu kunna tänka sig, ni vet, ni har sett någon bild jag har gjort här på det här med tillsammans med andra. Ni vet det här att polackerna de förstärker östgränsen, finnarna sydost, norrmännen norrut och sånt där, hävdar jag då. Jag säger ju att jämte varandra är ju kanske en lite bättre term då än tillsammans med andra, utan jämte varandra. Men då kan man ju förstärkas utifrån. Jag har lagt ut här NATOs förstärkning av Turkiet med 6 stycken Patriot-batterier, kompetenta luftvärnssystem. Och då börjar man med det 2012 i november med en begäran. Jag ska inte gå igenom alla detaljer utan konstatera nu att efter 68 dagar den 28 januari, då var det andra batteriet, det tyska batteriet, på plats operativt efter 68 dagar. Alltså det motsvarar då att ersätta 2 stycken Hawk-batterier så att säga. Och efter 86 dagar då var man klar med hela operationen. 6 batterier. Och då gör vi så här. Att då säger vi att
vi går in i NATO och sen löser de allt det här. Ja, men då tittar vi på hur det går till rent praktiskt då. Och sen tar vi alla processstegen. Och sen tilltror jag alla att de gör allt vad de kan för att det här ska lyckas. Och då begär Sverige dagen ett, dagen B, dagen begäran. Och så skickar man ut REK och samverkan. Och sen beslut dagen tre i Nederländerna. Ja, svenskarna hjälper vi med två batterier. Och det ni inte ser här, det är att italienarna nere i Rom, B plus 4, säger: va? Har holländarna bestämt sig för detta? Vad tycker vi om det? Och dagen efter det så samlas man till ett beslut i NATO och säger japp. Och sen springer befolkningen på att säga soldaterna ut och sen lastar de alla de här grejerna. Och sen så sätter de sig i flygplan och så flyger de. Och sen går det här på köl naturligtvis, det är ju tunga system. Och sen är det framme i Sverige, B plus 10. Och sen jobbar de dubbelt så fort som de gjorde i Turkiet. Och då är de klara med det andra batteriet B plus 13. Det är ju 2 veckor. Nu finns det ju länder som struntar i såna här saker. Som exempelvis britterna. Ni vet ju precis hur britterna är. De är ju en av våra bästa vänner genom historien. Även om de då planlade en invasion av oss för 70 år sedan ungefär. Och tar Malmfälten. Så ni förstår att det finns ju bara intressen här. Det här är deras nya arméstruktur. 2020. Till höger har ni 7 stycken infanteribrigader. Adaptable Forces. Jag har räknat bort dem här. De har 4 brigader kvar. Det är 3 mekaniserade infanteribrigader. Den som jag har markerat med rött här, det står det Other Tasks. Den är alltså i Afghanistan eller någon annan typisk brittisk uppgift. Eller så är den då på träning, den gula här, för att ersätta den som är i röda. Där borta någonstans. Och sen har den 2 brigader kvar. En mekaniserad infanteribrigad och en luftburen brigad. Och då kan man få, om de bestämmer sig, en lätt beväpnad bataljon. Som ni såg den här tyska luftlandsättningen här borta på Gotland. Efter 2 dygn. Och så kanske man har brigaden efter 5 dygn. Och mekbrigaden har man efter 7-14 dygn. En bataljon 7 dagar och 14 för hela bataljonen. Eller hela brigaden, förlåt mig. Om den kommer till Sverige. Det kan ju finnas andra kandidater med andra hål att stoppa in där i Polen. Eller någon baltisk stat. Därför är det då viktigt med en uthållighet. Och då tänkte jag avsluta här med en liten fråga då till arméinspektören. Att om det nu blir bara en enda brigad kvar, ja, då ska det ju väldigt mycket till att man inte står på någon annan plats än den där platsen. I händelse av ett tråkigt läge här i närområdet. Och då är frågan, var går omslagspunkten för att ha en anfallsförmåga mot att ha en defensiv förmåga, alltså en försvarsförmåga? Även om man då har en hög kvalitet den. Men den stridssätten här har ju lite olika utväxling. Och den frågan skulle jag gärna vilja att vi tar med oss in i diskussionen. Och därmed var jag klar. Tack så jättemycket. Så, då ska vi ta och möblera om lite snabbt här. Så får jag be arméinspektören och Lars Ekman också att ställa er där. Ska jag ta med den här mikrofonen. Så där, då har vi 50 minuter kvar för frågor och diskussion, och här är ni givetvis välkomna att bidra till diskussionen. Men jag skulle vilja börja med att vända mig till Anders Brännström såklart med dina reflektioner på det du hörde nyss här, och om du vill börja med det som Johan här avslutade med, den frågan. Den där kniviga frågan på slutet. Just det, precis, just den kniviga, om en brigad och var går omslagspunkten? Ja, jag vet inte om man försöker locka med någon fälla här, Johan, eller någonting, och säga att vid en viss omslagspunkt då ska man gräva ner sig istället att föra aktiv krigföring. Nej, men jag tror så här att historien har lärt oss det, att speciellt om man är underlägsen, vilket vi ju tror det blir om man säger så med de styrkorna, det är ju inte det andra vi ser inte. Då tror jag att konceptet är precis det som jag skrev på ett nytt taktikreglement här den 8/5 i nu i vår här. Arméreglementet taktik som ska reglera hur vi nu ska strida. Hur vi ska nu ta oss ur det här strategiska timeouten med armén. Och kärnan i det är manöverkrigföring. Som ju är, tror jag, den metoden som man måste tillämpa. Speciellt om man är underlägsen.
Så att jag tror faktiskt, Johan, det du hade förväntat mig att jag skulle säga, det kommer jag också att säga, att det finns ingen sån omslagspunkt. Det finns ingen omslagspunkt när man säger att man istället för att förbehålla sig rätten och förmågan att vara aktiv och kunna fortfarande manövrera och utnyttja en motståndares svagheter som han alltid har, att man skulle då gräva ner sig istället och egentligen vänta på att bli bekämpad. Lite vulgärt uttryckt naturligtvis. Men ni vet, det finns ju kamrater bland oss, jag ser ingen av dem här i lokalen just nu riktigt, men som menar det här att det är bara att gräva ner sig och mera betong och mera, så att säga, lite maskinolinjetänkande. Det tror jag inte det är frågan om, utan hade jag en soldat, då skulle jag lära honom eller henne att vara aktiv, att kunna använda sitt vapen och att kunna vara rörlig och att hela tiden titta och försöka hitta motståndarens svagheter och hänsynslöst utnyttja dem när han eller hon kan. Det var väl svaret du förväntade, Johan, va? Ungefär. Ungefär. Då, om jag får fortsätta fråga. Johan gick igenom de här framtida kraven och hans bedömning om hur armén ligger till. Och då var det tydligt då att det här med underrättelse, det är underkänt och så vidare. Men det var ju godkänt på en hel del punkter också. Gör du några reflektioner kring det, den betygssättningen? Betygssättningen vet jag inte. Men du beskrev väl, jag kan inte säga att du hade jättefel på någon punkt där, utan det är ju de områden du har pekat på, ledningen. Det är ju inte helt lätt att få till ledningssystemet. Ni vet, den här vägen fram, så en av de bitarna, jag hade kunnat skriva till det på bilden, när den stod nu inte där, men till exempel att få till ett ledningssystem där vi har varit i ett system där vi hade, ni vet, det här nätverksbaserat försvar, va? Sen hade vi de här att vi skulle då omsätta alltså ledningssystemmaterialen var tredje år, ni vet, i samband med de här MBG-åren och så vidare här. Utan jag menar så här att det är viktigt att ta fasta på att ledningssystem, det består inte bara av teknik, utan består av teknik, personal, metoder och organisation. Och det jag har sagt till ledningssystemchefen då, den nytillträdda här brigadgeneralen Lena Hallin, det är ju att jag struntar i vilken tekniknivå vi ligger på. Men jag vill ju ha ett ledningssystem som fungerar på den nivå där vi kan prata med varann, och sen fixar vi till det. Och så sen utifrån den nivån, då tar vi ju till oss nya saker som Sveckis och SLB och de här konstiga förkortningarna så ingen vet vad de betyder. Va? Men som är tekniskt bra prylar, men som bara man har dem och de är isolerade från varann, då är de ju tämligen värdelösa. Va? Utan att bygga ett ledningssystem, nu, jag skulle kunna säga lika mycket om underrättelsesystemen, men det vill ju inte du, utan jag säger bara att det Johan har lyft fram, det är ju han en god betraktare och har en god analys. Det är ju de områdena som vi har att jobba med här. Och uthållighet då. Det är ju också med den lilla numerären som vi har. Det blir ju väldigt tydligt. Ingen riktig logistikorganisation som det fanns förut. Så vi har en del att göra. Den här trappan fram till målbilden någon gång 2020. Det undersökte på ett bra sätt. Mm. Vad gäller själva uthålligheten. Är det rimligt att tänka sig att den kan vara bra när man har ett system som bygger på 75% tidvis tjänstgörande och 25% kontinuerligt tjänstgörande? Den där frågan med korrespektivitet, den måste vi försöka akta oss vad vi säger, tycker jag. Utan i min värld så är det ju så att K-soldater, om man tror på systemet vill säga. Om man inte tror att T-soldater fungerar, va, då får man ju föra ett annat resonemang. Men det är faktiskt det som politikerna har sagt, att 9000 i försvaret utav soldaterna, det ska vara T-soldater, tidvis tjänstgörande. K-soldater, det måste man ju ha för det man måste göra dagligen och stundligen. Va. Alltså att vakta kasernen, det kommer inte göra med någon som jobbar på ICA. Va. Utan vederbörande måste ju vara där och hålla sitt vapen och vakta. Gå högvakt här på slottet, det kan man inte heller göra med någon som jobbar på en bensinmack. Va? Utan han eller hon måste ju vara där och faktiskt gå genom stan och göra högvakt. Va? Om man har en hög beredskap på ett förband, kanske 10 dagar. Det låter sig inte lösas med T-soldater, utan då måste man vara där. Va? I övrigt så går det naturligtvis att genomföra saker med tidvis tjänstgörande soldater. Glöm inte bort att under kalla kriget, när vi hade upp till 450 000 soldater i mobiliseringsorganisationen, då fanns det inte en K-soldat. Inte en enda. Utan det fanns anställda officerare
Och så sen fanns det ju då värnpliktig och reservpersonal. Så att det där att säga att uthålligheten beror på det ena eller det andra, det är viktigt att man vet vad de så att säga representerar. Utan uthålligheten för mig är att det är en väldigt liten organisation, det är väldigt tydligt. Va? Uthålligheten är att vi har en sjukvårdsorganisation och logistikorganisation som inte är tillräckligt väl utvecklad. Men just antalet T-soldater, det förstår inte jag. Men ni kanske kan upplysa mig under den här timmen som är kvar på det här seminariet. Vi ser Johan, varsågod. Jag håller med dig och tror också att det är ett väldigt farligt spår och så att säga antyda att T-soldater inte duger någonting till, utan vi har ju bevisligen historiskt haft T-soldater innan vi hade så att säga i indelningsverket. Och med den tidens mått mätt så var det väl relativt då attraktivt att kunna bli det. Alltså mycket av det handlar om att man inte har satt upp regler som att arbetsgivaren ska stå för rehabiliteringen, alltså den civila arbetsgivaren. Det är ju en ganska konstig regel tycker jag. Och sen så lite mer att du ordnar ditt jobb själv och sen får du vara tidvis tjänstgjord här och göra det här också. Det är också någonting man borde kunna ta ett samlat grepp om. Tack. Lars, har du något medskick? Det är den där reflektionen hur vi ska lyckas attrahera de tidvisa. Men de är ju svåra att rekrytera och där är ju liksom frågan, är det rätt koncept som vi har skapat? Kan man tänka annorlunda? Jag hörde att arméinspektören var inne på just den här som jag tycker är en intressant tanke, att man ska kunna erbjuda utbildning under den här tiden. Och jag tänker som sådana eller en kontinuerligt tjänstgörande, är man meningssoldat och är inne i år ett och får en utbildning så är det naturligtvis spännande. Men när man är inne på år tre och ska göra den 36:e bataljonsövningen ute på vintern där man kan allt och upplever att det är väl föga meningsfullt att göra om och göra samma. Och där kan man ju tänka sig liksom koncept där man säger att delar av arbetstiden, precis som det var tidigare för de gamla fältflygarna, där kunde man använda delar av arbetstiden att utbilda sig på. Och det tror jag är en klok tanke som man kanske skulle kunna utveckla. När det gäller de kontinuerliga, men när det gäller de tidvisa, då har inte jag någon sån här reflektion så jag kan säga att det här borde vi pröva för det skulle locka folk. Men det kanske en medinspektören har. Vad säger du? Ja, alltså det vi pekar på nu, det är ju den, som jag sa, viktigaste frågan. Hur lyckas vi bemanna organisationerna, alltså rekrytera och behålla de personerna som vi vill ha då? Och det var ju så att om man tittar tillbaka så den politiska processen som ledde fram till beslutet 2009 då den 16 juni var det väl, att vi helt plötsligt skulle lämna värnplikten, det gick ju rätt fort då. Det gick ju för att säga dramatiskt fort om man använde överord där så att säga. Och då, vi stod ju i en situation då att vi skulle börja anställa både kontinuerligt och tidvis tjänstgörande soldater. Vi gick ju in i det precis exakt som vilken arbetsgivare som helst i Sverige som helst. Inga speciella krav på någonting. Och det är ju det, alltså ömsesidig uppsägning på en månad är det väl och så vidare. Precis som det här som jobbar på den här restaurangen här på andra sidan gatan. Och det är ju helt klart att det är ju inte tillräckligt. Utan vi måste försöka, och det är ju anledningen till att jag försöker åka till kollegor då, som i Tyskland förra veckan och försöker prata med attachéerna här och så, försöka hitta koncept hur man ska kunna få det här verktyg här. Och det här med studier, betalda studier, premier och annat, det måste vi på något sätt få fram verktygen. Och det finns inga sådana Alexanderhugg här, ni vet det här med att den här snabb slående åtgärd och man löser alla problem, utan det måste vara jättemånga saker som samverkar till det. Precis som det är i US Army till exempel, ett paket där man bygger kring individen väldigt mycket med försäkringar och allt vad det är för någonting som vi inte är vana vid, för att vi är vana att bara göra en beställning till Värnpliktsverket. Och så kommer det 50 000 soldater som är precis fäga för att göra den utbildning som vi erbjuder under ett år. Va? Så är det ju inte längre. Va? Utan K-soldaterna, då finns det nog en hel del koncept som vi kan låna och lära oss av andra. De tidvis tjänstgörande, det är ju en ganska svensk modell, för att inte säga väldigt svensk modell. Där är det ju svårare, och jag tror någon form av premie där man får premier kanske för varje krigsförbandsövning man gör. När man har gjort en grundläggande utbildning får man en premie och så vidare. Men jag vet inte. Men jag kan säga så här att översten Anders Kallert, som i vanliga fall, alltså hans uppgift är ju att vara chef för artilleriregementet i Boden. Han har en tillika uppgift nu att just titta på det här. ÖB gav honom ju uppgiften för några månader sedan. Att titta på det här med de tidvis tjänstgörande soldaterna. Hur ska vi hantera hela det komplexet? Vilket vi naturligtvis som man skulle ha gjort för 5 år sedan.
Men det enda man kan påverka, det är ju framtiden då, så att säga. Utan nu jobbar vi på med det. Jag ser fram emot den. Jag vet inte. Vet ni, han skulle rapportera före jul, tror jag, här, så att säga. Så det är väl det är väl högst på läslistan över jullovet här, att se vad han kommer fram till. Mm. Tack så mycket. Då lyfter vi in frågor. Du har ju först Jens Pettersson, fråga som har funnits kvar från före kaffepausen. Japp. Jens Pettersson, biträdande generalsekreterare i Svenska FN-förbundet. Eller för att använda Johans ord, en av Sveriges administratörer i intresseorganisationer. Ja. Så jag får ställa en fråga då på jämställd fot till arméinspektören. Skämt åsido, det är FN-dagen idag. Och vi i FN-förbundet, vi har ju gillat det här med att vi skulle få en ny försvarsinriktning där vi skulle få ett insatsförsvar. Och det utlovades 2000 soldater ute i insatser. Och i dagsläget, förra månaden, hade vi färre soldater ute än vad vi har haft de senaste 40 åren. Och det där oroar ju förstås oss som tycker att man ska vara ute i internationella uppdrag i såväl NATOs, EU som FNs ledning. Och jag förstår ju att det inte är arméinspektörens sak att säga vilka insatser vi ska tacka ja till eller inte. Men jag undrar, vilken förmåga skulle vi ha ifall politikerna bestämde sig för att vi skulle ge ett bidrag till exempel FN-insatsen i Mali, som nu behöver fler förband. Vilken förmåga skulle vi ha att göra ett bidrag där med markförband om sig ett halvår? Vilken kapacitet har vi? Tack så mycket. Det var min fråga. Det var din fråga. Okej. Det var en lätt fråga, endast tills du la till det där sista om ett halvår. Va? Så jag tänkte, vilken baggisfråga att svara på det där. Men jag gör det ändå. Jag glömmer bort det där, så tar vi tidsgrejen sen. Utan du såg ju på min bild, den här med målbilden. Va? Det är ju helt klart att, nu pratar jag från mitt perspektiv. Och jag är ju inte politiker, som ni vet. Men försöker i alla fall som högsta representant för armén ändå försöka se vad folkviljan, om man använder sådana starka ord, eller vad man skulle kunna använda sakerna som vi har till, va? Så är det ju självklart att om någon frågar mig, då säger jag så här: vi kan göra precis exakt alla internationella uppgifter som finns, som är på marken, och vi kan göra det bättre än väldigt många andra, för vi har en god tradition som vi har odlat, dels kanske på Karl XII och just den andra Adolfs tid, men det är inte det jag tänker på, utan sedan 1948 när vi skickade de första observatörerna till Mellanöstern, och 56 när vi skickar de första förbanden ut. Så att så fort jag får en fråga då är det ju det att visst, vi kan skicka alltså förband, och då säger en del så här: men vänta nu här, IO14 är inte klar än, utan vi kan inte göra det, utan det finns ju inte de förbanden. Men då säger jag, fel tänk, va? Utan IO14 kanske aldrig kommer att finnas, va? För då kommer det att vara en massa politiska beslut innan det, så det inte ser ut så, va? Utan konsten i livet är att när man får en uppgift, då tar man det man har och så gör man det bästa man kan, och så gör man väldigt stor nytta när vi pratar om sådana här saker. Sen exakt vad vi får till på ett halvår, va? Det kan jag väl säga det att vi skulle kunna 71:a motoriserade skyttebataljonen i Revingehed med den mycket kompetenta överstelöjtnanten Jonas Nilsson som chef, skulle vi kunna få iväg lätt som en plätt, va? Det skulle kosta lite jobb, men jag menar, så är det, va? Jag menar, det bara, blir det en sån grej, då får vi göra på ett annat sätt, va? Blir det att skicka någonting till Syrien, va? Så vi kan inte skicka något imorgon och övermorgon, va? Vi kan rätt tidigt skicka de CBR-enheter som vi redan har förberett, va? Men ge oss bara lite tid som ändå man behöver. Vi kan inte trolla i armén, va? Så kommer vi naturligtvis att skicka exakt precis det politikerna vill, va? Och ta blicken från planerna som ligger, vad som eventuellt kanske händer om jorden fortfarande finns 2022, va? Så att jag är helt på din linje, och jag tycker att om jag får nog kliva ur rollen som arméchef och säga lite grann som samhällsmedborgare, att har vi så bra resurser som vi har i svenska försvaret och svenska armén, så skulle vi naturligtvis, den politiska viljan var att använda dem för att de som inte har haft sånt flyt här i livet och födas i Sverige, utan födas i Sydsudan eller Syrien eller Afghanistan. Tack så mycket. Då ska vi se. Då har vi en fråga här. Ska vi se. Vem var det här framme? Där. Ja, det var Jörn Bäckman. Tack så mycket, Jörn Bäckman. Uthållighet har vi talat om, och min enkla fråga är, har förbanden, har alltså bataljonen någon personalreserv, personalersättningsreserv? För att uthålligheten är strid. Man vet att det blir förluster.
Det påverkar förbandsandan om det blir stora förluster. Kompanier måste tas ur strid. Även med ÖBs perspektiv att kunna slås i 7 dygn så krävs det väl ändå någon personalreserv och personalersättningsreserv. Utbildad sådan. Det är den ena frågan. Och den andra frågan är personalförsörjningen är ju ett klart svårt problem. Det har vi alla klart för oss. Nu har arméinspektören berättat om att han anstränger sig. Han åker utomlands och frågar hur gör man och så vidare. Men min fråga är, signalen till de svenska politikerna, är den fortfarande den som ÖB sa till mig härom året? Att det är alldeles för kort tid. Vi vet inte riktigt ännu. Vi är positiva. Vi ska arbeta med detta. Eller har man event och sagt att det här blir svårt. Nu måste vi hitta en politisk lösning. Jag vill då påminna om att Socialdemokraterna har börjat skissa på en liten, liten del av denna lösning. Tack så mycket. Okej. Det var mina frågor också, va? Mm. Personalreserv. Svaret är nej. Inget sånt. Nej, jag håller helt med dig på den teoretiska och även praktiskt. Det borde man ha, det bör vi ha, det ska väl ha någon gång i framtiden. Men nu har de här 13 000 männen och kvinnorna, eller befattningarna ska man väl säga. Det har ju så att säga spänt bågen till det yttersta för att se till att det skulle kunna bli något vettigt i de här förbanden. Så den frågan är rätt att med nej besvara. Sen när det gäller då personalförsörjningen, då är det är ju det viktigaste. Att bemanna organisationen. Sen finns det 10 000 saker som är viktiga. Men det viktigaste det är ju precis som jag försökte trycka på i min framställan här. Då. Och då är det på det sättet att om jag bara börjar med att titta på mig själv. Då, ni vet ju att jag har varit en anhängare av värnpliktssystemet framför ett yrkessystem. Jag har ju i krigsvetenskapsakademin då, 2003 tror jag det var. I polemik då framförallt med Karlis Merettnik så Pyke Magnusson här tryckt att vi borde ha värnplikt istället för yrkesförsvar. Sen blev det så att det här beslutet fattades och vi ska nu inte ha det utan vi ska ha den värnplikten finns kvar juridiskt men så att säga tillämpningen är ju att det är frivillig rekrytering så att säga. Sverker Göransson ringde till mig den 4/6/2012 i fjol då, och frågade så här, vill du bli arméinspektör fortfarande? Vi hade ju pratat om det tidigare. Och då var det naturligtvis så att hade jag tvekat en promille så hade jag ju aldrig kunnat säga ja om jag hade trott att inte det var det här skulle kraftsamlas till. Om jag menar att nej, nu ska vi börja tänka på det andra istället. Utan det jag sa ja till honom och jag sen fick jobbet från den 13 september i fjol då, det var ju att jag är övertygad om att nu behövs det att om vi kan utbringa mer än 100% kraft. Men det tror vi inte kunna. Va? Men de 100% vi har, de måste vi använda till att verkligen försöka och sträva efter att lyfta på alla stenar för att kunna genomföra det här politiska beslutet. Va? Sen tror jag precis som Krigsvetenskapsakademin, var jag inte med i det jobbet, men det var väl Björn Andersson, jag vet inte om du var med i jobbet också, det här kan Sverige försvaras. Som säger att det torde väl vara så att en sån här system som man nu jobbar med, det krävs ungefär 6 år. Plus minus något, jag vet inte. Men det behövs betydligt mer än vad vi har varit nu och se om det verkligen funkar. Och jag säger ju det för min del och jag tror det också prata för Försvarsmakten i det fallet i alla fall. Va? Att ingen omfallsplanering, inte titta på det någonting. Av den enkla anledningen att det politiska budskapet är väldigt tydligt. Det är den absolut svåraste uppgiften och jag skulle ha svårt att rapportera tillbaka och titta min uppdragsgivare i ögonen och säga att jag har misslyckats med det här att införa ett system med kontinuerligt och tidvis tjänstgörande soldater i armén. Och så hade jag använt 10% av min tid att hålla på med något annat. Men jag förstår naturligtvis synpunkten och så vidare här, men min analys den måste vara, jag har inte uppgiften att göra det, jag kommer inte att göra det, Försvarsmakten har inte uppgiften, jag tror inte att det finns en enda i Försvarsmakten i högkvarteret i alla fall som på sin arbetstid sitter och tittar på att det är ett värnpliktssystem, utan det här nu det kräver minst 100% för att kunna lyckas. Tack, jo. Får jag bara säga, jag har aldrig varit ute efter att gå till värnpliktssystemet. Jag har aldrig hintat om. Nej.
Jag kanske missförstod frågan, jag vet inte. Ja. Ja. Men ta den igen då gärna, med respekt för ordföranden. Ja, min fråga var egentligen ganska enkel. Du har själv nu sagt att du har varit utomlands och börjat leta efter kanske andra sätt, så att säga, att driva den här frågan. Mm. Och då är min fråga, går den signalen till politikerna? För att det är ju en politisk fråga, som du mycket riktigt sa. Men om försvaret säger, ja, ge oss bara några år så kommer vi nog att fixa detta. Mm. Då är det politiska intresset ganska litet. Mm. Och vi kan säga, jag ägnar mig helt åt detta. Mm. Men politikerna måste väl få signalen att vi gör allt ni kan. Men de har faktiskt ett ansvar. Och om de inte får signalen att detta går svårt, är svårt, då kommer ingen förändring. Mm. Nej, men då missförstod jag nog frågan här. Ursäkta för det. Och ursäkta att jag tog några tid med det andra, men det kanske var visst värde i det jag sa ändå om det där med värnplikten. Nej, men det är ju jätteviktigt att vara tydlig. Jag tycker att till exempel det första som ÖB sa när beslutet var fattat, det var ju väldigt tydligt att det här med T-soldater, det går inte att verkställa om vi inte lär oss trolla eller göra något, utan ni måste fixa till nya lagar. Väldigt tydligt. Och jag tror, jag är inte någon kunnare, alltså i statskunskap, som jag skulle säga att det var ganska så snabbt som man fick fram den här nya lagstiftningen till i fjol bara. Och att vi gör ju alltså i återredovisningarna till de här månadsvisa och kvartalsvisa och årsvisa rapporteringarna till politikerna, säger att det här är svårigheter. Det är den enskilt största uppgiften som vi har. Och, eller ansträngning som vi har. Och jag tycker att jag också, det jag har framfört här, säger det att det här är inte någon enkel resa som bara där saker löser sig själv, så att säga. Och än en gång, ursäkta mig att jag missförstod din. Jag tyckte vi har jobbat så ihop, så jag borde kunna förstå mycket ihop, så jag skulle kunna förstå dina frågor. Men man är väl lite nervös när man står här framme på podiet, kan jag tänka. Tack. Okay. Vi lämnar snabbt mikrofonen lite kort här till Jan Hylander för att tydliggöra lite anvisningar. Ja, och det blir delvis också ett svar till Jörn och övriga. Alltså, som alla vet, försvarsberedningen jobbar ju nu med nästa uppdrag som de har fått. I de anvisningarna står flera saker, men det står bland annat att huvudinriktningen är att fullfölja den inriktning som beslutas 2009. Men det står också att överväga justeringar inom ramen för personalförsörjningssystemet. Notera det, att överväga justeringar inom ramen för personalförsörjningssystemet. Och det ligger ju delvis i det som Jörn tar upp och den diskussion som ni nu för. Tack. Mm. Tack så mycket för det klargörandet. Nu ska vi se, jag skulle vilja fråga Johan och Lars. Vill ni delge några av era reflektioner kring det här? Eller ska vi gå vidare? Vi går vidare. Tack. Då, varsågod. Torsten Björkman, Försvarshögskolan. Jag skulle vilja lyfta kvalitetsfrågan. Hur trösterikt är det att svenska armén håller hög kvalitet? Jag vill erinra om ett känt avsnitt i Okänd soldat. Frontsoldaterna diskuterar det här, hur går det egentligen i kriget? De är lite bekymrade, det tycks vara gott om ryssar. De tröstar sig med sin kvalitet. De säger att en finsk soldat är värd 10 ryssar. Men då finns det en och de menar som att detta är bra. Och nu kan de spänna av. Men då är det en udda person som säger, så vad gör vi när den välfte kommer? Och jag skulle vilja skriva det här. Vi har fått höra att den nuvarande organisationen kan slå en reducerad fientlig brigad. Låt oss säga att tänkt fiende hör detta seminarium på något sätt. Mm. Luskar ut det och anfaller oss med en förstärkt brigad. Vad gör vi då? Tackar. Nej, men det är precis det jag säger. Tack för att du tillspetsar frågan då. Vill man ta den risktagningen, alltså den politiska nivå där man fattar hur stor armén ska vara då, va? Då att det ska fungera, då vidtar man ju inga åtgärder. För det är precis det jag säger, det här att slå reducerad brigad, det är ju egentligen, det är ju tvärt emot vad de finska soldaterna sa möjligen här. Men jag säger bara att rent krigshistoriskt så vet man ju det, att för att få framgång i anfallsstrid så behöver man ju alltså en trefaldig överlägsenhet. Va? Så är det då. Och det är ju då att har vi 30, jag kan inte trolla och jag vill inte göra så att säga felaktiga rapporteringar till er eller de som har att ta ansvar för de politiska besluten. Utan har vi den här organisationen som nu är beslutad och vi tillåts att kvalitativt fylla den så att säga personellt, materiellt och övningsmässigt och så vidare här, då klarar vi inte av en större munsbit än en reducerad brigad. Sen kan man säga att man kan ha tur och man kan vara stark och man har bättre moral, men det tycker jag är lite bedrägligt, för det tänker väl de också. Mm. Lars, varsågod. Ja,
Jag tänker så här att en del i det här seminariet var ju också frågan, vad har försvaret för effekt idag? Och det har ju sin betydelse idag om någonting skulle hända. Och då måste jag känna mig säga som så att jag känner sig lite oroad av den bild som du ändå tecknar. Att det är väldigt lite personal. Finns det något skjutande artilleri? Och en rad andra brister. Och frågan är, känner liksom, hur ska en medborgare uppfatta armén idag? Finns det några gripbara arméförband som kan användas om något riktigt obehagligt skulle inträffa? Det kan ju vara stor terroristattack eller något motsvarande sådant eller någonting annat som det behövs en militär styrka som ska kunna understödjas med artillerield. Och känner du dig bekväm med den situation som är idag? Jag skulle absolut vilja ha ett annat läge än vad vi har nu naturligtvis. Men precis den bilden jag visade i den här trappan, det är ju den sanningen som är. Vi hade ju ett värnpliktsförsvar och sen hade vi en strategisk timeout och sen fick vi ett beslut när vi skulle bygga förband från helt andra grunder. Det går som inte att göra på något annat sätt. Och det går inte att vara i någon annan situation. Och inte så att jag har sökt avsked eller något, för att inte klara av att hantera situationen. Utan hoppet, det är ju att om vi får fortsatt politiskt stöd, inte minst ekonomiskt, och att man fixar till då lagrum och annat och så vidare här, då blir det ju bättre och bättre för varje dag. Det är inte så att det blir sämre och sämre. För 2 månader sedan hade vi inte en artilleripjäs i hela försvarsmakten. Ni vet ju det här hemska debaclet med inköp av Archer och så vidare. Nu var jag själv upp när jag hade besök av ukrainska arméchefen här i måndag tisdag i förra veckan och kunde faktiskt vidröra en av de 4 pjäserna med där. Men de är inte övade och samövade och sånt och så vidare. Men ni vet ju den uppdämda så att säga iver som finns hos Sveriges enda artilleriregemente och kasta sig på de här nya prylarna, så kommer göra att ganska snart, fråga mig inte exakt när, så kommer vi att kunna ha även förband som kan ge eldunderstöd. Och jag menar, det finns ju 71:a motoriserade skyttebataljonen, den första bataljonen här, de är ju rätt bra. De skulle vi kunna sätta in uppgifter som är, jag menar, nästa konflikten blir ju aldrig som det förra kriget. Ni vet ju det största misstaget är väl att hela tiden förbereda sig för det förra kriget och så blir man totalt jätteöverraskad för att det inte blev exakt så nästa gång. Men vi har en bataljon där, en bataljonstridsgrupp. Vi har ute på förbanden, så finns det naturligtvis uppe på INIT. Och så finns det ju då, alltså de har ju egentligen 2 stycken mekaniserade bataljoner där. 191 och 192 som ni såg här. De är inte totalt uppfyllda, men det finns ju kompanier. Det finns ju bataljonsledningar. Det finns ju materiel som de kan göra saker. Så att det är andra saker som jag är orolig för just än att vi inte kan få så att säga färdigorganiserade och färdigövade förband just nu. Inte, utan vi gör så gott det går. Jag tror ingen skulle klara det bättre än, om ni bortser från mig då kanske, men övriga officerare i Försvarsmakten skulle kunna göra det bättre än att kunna ta det här och ta oss mot målbilden på ett avvägt sätt. Och hoppet, det är ju att det står inte stilla, va? Det blir inte sämre och sämre för varje dag. Då kunde man ju vara orolig. Utan det blir bättre och bättre för varje dag som är. Varje månad när jag får en personalrapport så är vi fler. Och varje rapport från FC för förbanden, det är att de genomför verksamhet. Om några veckor så kör vi en stor övning nere i Skåne. Med i första hand då 71:a motoriserade skyttebataljonen. Och även ett kompani från A9 och så vidare. Här. Ungefär så. Kanske lite mångordigt svar, men. Får jag då ställa frågan, för säkerhet ska vi bygga tillsammans med andra. Hur är förmågan att ge och ta emot hjälp? Hur bedömer du att den förmågan är? Ja, alltså att göra det rent som det man ska tolka solidaritetsförklaringen. Ja, alltså en förmåga, den har man ju när man har planerat det och när man har övat det. Mm. Och det har vi inte gjort. Alltså har vi inte förmågan. Ett kort svar, jag skulle kunna hålla på en halvtimme till, va? Men så är det. Va? Man har ju inte en förmåga innan man har planerat den och övat den. Och är det andra nationer, då kan man dessutom öva tillsammans med dem. Va? Har man inte gjort det, då kan man inte bara för att man har gjort overheadbilder i någon lektionssal så att nu kan vi helt plötsligt det. Va? Utan... Så någon motsvarighet till cross-border training uppe i norr till exempel, det finns inte på armésidan?
Det finns det, men det är en annan fråga. Utan vi har till exempel, vad heter de här vinterövningarna? Jag har tappat bort namnet. Cold Response, va? Som är vi genomfört den några år här. Och det var i samband med en sån övning som det här Herculesplanet störtade då, tragiskt för något år sedan här. Och det är klart, vi har cross-border training och vi har på låg nivå. Jag vet att 71:a bataljonen här har till exempel ett samarbete med en bataljon på Bornholm och så vidare här då. Men det här att ge och ta stöd, det är ju så mycket mer. Det är ju att kunna så att säga ha insatsregler som är koordinerade, att ha logistik och allt sånt och så vidare. Och innan man har gjort det, då kan man inte säga att man kan ge och ta stöd, tycker jag. Men däremot så är det ju jättebra när de här Cold Response, verkligen, om ni har möjlighet att fara upp dit och titta nästa övning här uppe i mars här nu nästa år uppe i, ja, vid riksgränsen där så. Tack så mycket. Då har vi en fråga här på andra raden. Hej. Torbjörn Schiller heter jag, arbetar som gymnasielärare och har också aktivt förflutet inom scoutrörelsen som ungdomsledare. Jag vill komma tillbaka till det här med rekrytering, för att du pratar om det här, de vi vill ha. Och min erfarenhet av väldigt många av dem som söker sig till försvarets utbildningar, de gör det ungefär med samma motivation som vi som sökte reservofficersutbildning gjorde på 70-talet. Att det är en begränsad period som man vill göra det här. Man är högmotiverad, men man gör det, idag gör de det för ett eller ett och ett halvt år istället för att jobba på ICA eller något liknande. Och sen är de helt inriktade på en civil karriär som innebär universitetsstudier. Däremot så ser jag också många på gymnasiet, elever som kanske skulle kunna fungera i försvaret, men som inte är på den nivån som ni efterfrågar nu. Och då undrar jag lite grann, alltså, attraherar ni fel grupp och är därför ni får så många avhopp? Och istället att börja titta på att rekrytera andra grupper, men då komplettera utbildningen för att få upp dem på samma nivå, eller på den nivån som de behöver vara för att kunna ta en del i försvaret. Mm. Det är en mycket intressant fråga. Vi hade en diskussion här ute på rasten här om det är några medarbetare här också. Det är så här, vilka är rätt personer, va? Det är lätt att säga naturligtvis. Och så tror man att man har den som är smartast i Sverige, är fysiskt mest välutrustad och sen är beredd att vara kulspruteskytt i 8 år, va? Sådana finns ju som inte då. Utan jag tror att du får lite grann koppla tillbaka och kanske hamna utanför svaret på. Du får avbryta mig om jag blir för flummig här. Så. Men alltså, jag tror att när vi har gått in i det här, som sagt, in i ett system som vi inte har förberett oss på så mycket som vi skulle ha velat naturligtvis. Jag tror att många av dem som nu vi får in till grundläggande militär utbildning, det är ju som min tonårspojkes kompisar då, va, som ser det här ungefär som det var på värnplikten. Va. Att alltså för den manliga befolkningen, och nu är det dessutom för den kvinnliga, att man får ett välbehagligt uppehåll, om man nu kallar det så, från studier mellan gymnasiet och sen till högskolan, va. Men det säger de inte till oss, va, för vi vill ju att de ska, men jag menar, vi avkräver inte något sanningslöfte av dem, och det kan vi inte, vill vi inte göra heller, va. Men många ser det ju på det sättet, va. Så att de har aldrig tänkt sig att vara, de har aldrig tänkt sig att vara 8 år, de tänker vara där och få precis ungefär det som man fick då i det gamla systemet, va. Sen tror jag att det du säger just här, kopplat till reservofficerarna och med den biten, att göra ett tag och så sen jobba vidare då. Där tror jag man kan försöka just tidvis tjänstgörande soldater och reservofficerare, som ju ska finnas i det nya systemet också. Det är ju inte någon utdöd ras här, utan det finns ju också reservofficerare i den nya organisationen. Men att försöka hitta det optimala, alltså så att man kan koppla dem till sig, där är vi ju inte längre. Och jag tror också det här med att de som vi vill ha, det blir ju någon sorts balans då mellan, alltså, de som har naturligtvis bra soldatkvaliteter, bra värdegrund och bra, så att säga, själsligt och mentalt utrustade, och som dessutom är beredda att vara med oss i 6-8 år. Alltså den sista måste vi på något sätt koppla in, för annars blir det bara teoretiskt, va. Annars kanske vi lyckas få de bästa rent på pappret. Men då utbildar vi folk hela tiden, nya färskingar. Va? Utan vi måste ju få in så att vi har folk i 6-8 år. Så att den, alltså,
beredskapen att tjänstgöra vid armén i 8 år av sitt liv, den är ju också, det är också en del i att vara rätt personal, om jag uttrycker mig så. Mm, tack. Johan, vill du flika in någonting? Nej, inte på den här. Nej, Lars? Nej. Då ska vi se, Jörn Bäckman igen här. Nu ska jag försöka lyssna bättre för en fråga att göra. Jag måste vara med ursäkt för den här frågvisheten. Jag hörde om generalen Diesen, Norges före ÖB, och han talade om hur förband, arméförband kan se ut i framtiden. Och av detta som han skissade som en mycket lämplig modell för hela Norden, så kan jag inte finna särskilt mycket i arméns utveckling som den tänkt, som Johan berättade, aktiv och proaktiv var det. Och han menade egentligen att man måste gå mot en organisation som har en mycket tekniskt kompetent ledningskapacitet, ISTAR, alltså med all cyberinformation och så vidare. Den organisation fördelar sedan elden på angriparen. Och det kan, den kan leda flygplan, den kan leda sjöstridskraft, den kan egentligen leda allting. Den finns utspridd över ytan och den kan koncentrera elden där den behövs. Och det låter ju science fiction. Men det fanns i alla fall en idé, och som han som gammal NATO-general sa, det skulle passa Norden väldigt bra. Har man inom försvaret någonting? Jag får intrycket att försvaret utvecklas ungefär som vi är vana vid. Brigader, stridsvagnar, artilleri, sammanhållna i bataljoner och så vidare. Men han hade egentligen en helt annan idé. Har man några andra idéer i försvaret än den konventionella, om jag får kalla den så? Tack så mycket. Ja, det han pratade om mycket, nu var jag inte på det där, hans, det var väl hans inträdesanförande i Krigsvetenskapsakademin, eftersom vi hade ett taktiskt fältövning i på Södertörn här. Men mycket av hans tankar är inte mycket kring det som man egentligen, det vi pratade om, det här nätverksbaserade försvaret en del, va? Att det är det som ligger kvar, och han är väl ganska, om jag pratar med Rune Jakobsson, alltså arméchefen i Norge, han är väl, de har ju som lite, han blir väldigt kritiserad av Diesen för att de är gamla och inte förstår bättre. Och jag tycker att lite, alltså det fanns ju, det är ju aldrig så att det är helt svart eller helt vitt eller 0 eller 100, utan det är någonstans mitt emellan. Visst finns det en hel del bra saker i det han säger. Visst fanns det en hel del bra i det här nätverksbaserade försvaret, annars skulle vi inte ha ägnat oss åt det så mycket. Då hade vi totalt underkänt oss själva. Men jag tror att han drar det så långt till den nivån, det kanske är någonting i målbilden om 30, 40 eller 50 år, när vi helt, till exempel, när människan har slutat läsa dagstidningar, utan alla läser dem på iPads eller vad det heter i framtiden, om man säger så. Men lite grann tycker jag att man måste balansera, att man i alla fall har en tradition som man står på, där det finns och alltså organisationsprinciper som har visat sig vara bra, och så sen tar man in modern materiel. Jag tycker han är lite för revolutionär, om jag ska använda det uttrycket. Men vi ska naturligtvis ta till oss ny materiel. Titta i den här senaste perspektivrapporten som du hänvisar till. Alltså, jag har inte läst den, till skillnad från Johan, så du kanske kan säga någonting när man i alla fall, alltså när vi lyfter fram det här cyberhotet, obemannade farkoster och så vidare. Så jag tror på en balanserad utveckling. Vi får inte vara för revolutionära och tro att man behöver inte ha några chefer och det behöver inte finnas förband, utan soldat, hemmärnsmannen ska sitta där och trycka på en knapp och skicka iväg halva rikets attackrobotar till exempel. Jag tror inte det, inte än, va? Men naturligtvis så ska man ta emot modern materiel. Jag förstod frågan bättre den här gången, Jörn, va? Ja, vad bra, tack. Ja, det här var väl lite bortom perspektivstudien, ja, eller vad säger du, Johan? Ja, det finns faktiskt lite delar av det där i just perspektivstudierna, i det här proaktiva konceptet och alltså en utbyggnad av specialförband och liknande saker, som det här är ju egentligen maximerat. Men det som är intressant att se, tycker jag, är ju perioden fram nu till 2017-2020. Alltså, vad har man för förmåga den tiden? Och det var ju det lite grann som låg bakom min kniviga fråga där. Alltså, när går den här omslagspunkten? Finnarna körde ju fördröjningsstrid med ett visst inslag då av anfallskomponenter. Och då kanske man kan möta en annan storlek på motståndare. Då kan man bara möta också. Men man kanske, alltså, vad gör armén utanför Mälardalen för den svenska befolkningen? Blir ju en svår fråga att svara på. Lars? Ja, alltså jag har ju också då tittat i denna perspektivrapport och hörde också Jan Salestrand när han berättade om denna. Och precis som du säger, och även inspektören inne på, så var det ju en beskrivning av den framtida teknikutvecklingen som väldigt viktig att följa. Och det handlar om fjärrstridsmedel, kryssningsrobotar, en ökad möjlighet att slå på djupet samtidigt.
som man gör andra saker. Och därmed så var han också inne på, eller han fick ju frågor där om behovet av samhällsskydd. Men han summerade sin framställning genom att skissa två alternativ. Och det var då att man skulle bibehålla kvantitet och gradvis lägre kvalitets- och tekniknivå. Och det andra alternativet var att minska förmåga och skaffa bättre teknik. Och det var det som Försvarsmakten för